Det har blivit dags för oss att sätta foten på Island för första gången. Landet med endast 380 000 invånare, vilket gör Island till ett av de minst befolkade länderna i Europa. Landet är känt för sin dramatiska natur med vulkaner, gejsrar, varma källor och stora glaciärer. Landet ligger på den nordatlantiska ryggen där den europeiska och nordamerikanska kontinentalplattan möts. För cirka 2 veckor sedan fick en vulkan relativt nära huvudstaden Reykjavik ett utbrott. När vulkan får utbrott forsar det lava flera kilometer, ibland mils avstånd också. Tunna lager lava kan svalna inom några veckor för att bli säkra att röra vid, men större lavamassor kan ta månader eller till och med år att svalna helt. Detta gav oss idén om att det kanske är möjligt att lyckas grilla på dessa vulkanstenar som fortfarande borde vara extremt varma. Det kanske låter helt idiotiskt, men vi vill testa om det faktiskt fungerar. Så detta är vårt försök till att grilla på en vulkan. Välkommen! All right, my people. Vi är framme nu på Island. Alltså det känns helt sjukt att faktiskt vara här då. Vi snackade om det här ända sedan vi var i Sankt Anton egentligen, när vi träffade några islänningar där och åkte skidor. Och de sa att vi måste komma till Island och besöka, för det är ett häftigt land och det är jävligt coolt och speciellt när det är vulkanutbrott. Så nu är vi här. Alltså vänta, okej, okay, det är så mycket grejer här. Vänta, hur gör vi här då? Vart fan ska nyckeln i? Ja, fan vad häftigt det är. Kör i Jeep alltså. Hur åker man ut härifrån? Jag ska säga här. Jävla cool bil. Du, jag tror det är lite trycken här faktiskt. Sådär ja. Oj, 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 oj. Vi är på Island, boys. Fan vad häftigt alltså. Vi sitter i en Jeep och vi har ett väldigt tydligt uppdrag i den här videon. Och det är att grilla korv. Eller någon annan typ av köttbit. För ungefär en halv vecka sedan så var det vulkanutbrott här på Island. Vilket betyder att det bara forsar ut lava från vulkanerna. Det är helt sinnessjukt. Och vi lovar varandra att nästa gång det är vulkanutbrott så ska vi till Island och filma en video. Så nu är vi faktiskt här och det är fortfarande igång med utbrottet. Att det bara flyger ut. Nej, jag vet inte ens om vi kommer lösa det här. Vi har ju ingen plan. Det är det som är hela grejen typ. Alltså, ja. Vi bokade de här biljetterna igår. Ja, nej, exakt. Alltså, det är precis. Det är verkligen. Alltså, vi bokar biljetterna i... Vad var det? Alltså klockan var typ 12 på natten igår. Något sånt där. Alltså vi har ingen plan. Jag bokade hotell för några timmar sen bara. Så det är... Jag hade inte fixat bilen, ingenting. Så det här är så otroligt spontant. Vi bara kör. Och som sagt, ja, det finns ingen plan. Men av det lilla jag har läst och kommit fram till så är det olagligt att bestiga vulkanerna. Så att poliserna står och övervakar och så vidare. Så vi får se om det här ens lyckas. Men innan man åker iväg på sånt där uppdrag, då bör man lite käk. Så nu tänker jag att vi ska testa någon lokal isländsk restaurang. För jag hör att de inte har donken här tyvärr. Men om man kan åka upp på liksom lavastenar på den här. Alltså det är 8 grader här. Alltså. Det är 25 grader i Sverige just nu. Och det ska vara sommar hela veckan. Och det är liksom september. Så här. Det sker liksom inte. Och vi åker iväg hit. Alltså jag trodde vi skulle komma till någon så här svettig bar någonstans. Men nu hamnar vi typ ish på en fin restaurang i ett industriområde, eller hur? Mm, det gjorde vi. Okej, vad har de här då? Alltså det är sjukaste här. De har den sjukaste jävla inflationen här. Alltså man blir helt tokig i huvudet. Nej, ni fattar inte. Vi kan ta ett klipp från typ 20 minuter sen när jag har hämtat upp lite pengar på flygplatsen. Hur mycket är 100 000 isländska? Ska jag söka, vänta. Jag tror det är 1000 kronor. Valuta. Jag tar det. Och nej, det är 8 000 va? Nej. Gjorde jag det. Vad har jag gjort? Nej, jag tänker på nej. Gjorde jag inte det? Breadsticks, 6 stycken, 2190 kronor. Det är att det står kronor också. Ja, kronor. En svensk krona, vad är det i isländska? Vad var det? Var det typ 20? 12,92 är en svensk krona. Alltså, ska man ta en LB Classic Burger för 3390 kronor? Fan vad jobbigt, hur räknar man på det här? Man får ju ha valuta.se uppe. Ja, den ska ju vara från isländska till svenska, ja, hela tiden. Vi kör bara 3 burgare. We can do 3 American burgers. Okay. With 3 Coca-Cola. 2-0 and 1-0. Oh, we can do 3-0. Okej. Okay. Ja, men det är ju... Okej. Okay. Det är kul att vi jobbar hamburgare när man är andra länder.
Det här är amerikansk hamburgare. Jättestort bröd. Jag tror den här kan vara helt okej faktiskt. Den är ganska bra. Det kan inte vara sämre än Spanien. Nej. Alltså, det var ju katastrof. Nu var de väldigt snälla här och bjöd på mat och dryck här. Jättegoda potatisar, jättegod Cola Zero. Men den här hamburgaren var fan bland det värsta jag käkade. Alltså. Nu ska jag säga alltså, helt ärlig. Det var det äckligaste jag ätit. Ja, det alltså, var det äckligaste. Kör vi då. Nej, jag tappar för fan hela min bröd. Det här var god. Det var bra. Alltså, det var godare än vad den såg ut, så att säga. Okej, det är inga grejer med oss alls. Alltså, jag är med 2 par kallingar och ett par strumpor. Ja. Det är that's it, en kamera typ. Vill ju grilla på vulkanen. Jag kollar på en livestream på YouTube där det är så här, vulkanerna alltid är igång och livestreamas. Så som jag fattar det så finns det typ 3-4 olika vulkaner. Vi vill hitta typ den bästa vulkanen, den största. Vi behöver köpa någon typ av så här grillspett och typ någon korv eller köttbit som vi ska grilla. Efter det här, då har vi lite energi. Jag sitter på ett flyg hela natten typ. Och du skakar. Jag skakar för jag sovit så lite. Men vet du vad? Kalorier och koffein. Och vi är igång. Det är god. Finns det någon solbrill någonstans? Fan, i min väska, du kan ta den där bak till det. Nej. Jo, det där lilla facket. Måste du ha det nu? Skönt för isen. En butik här nu med en gullig rosa gris. Jag tror de säljer livsmedelsstuff. Tanken här är väl att gå in och köpa typ korv och typ marshmallows kanske och sånt där. Alltså saker vi, och redskap, saker vi behöver till... En stekpanna, sa du det? Ja, men det kan också behövas. Jag tror det. Som vi behöver till vulkanen. Ja. För vi har, som sagt... Lite ägg kanske. Lite ägg. Bacon. Okej, lugn. Vi ska inte göra en hotellfrukost här. Alltså. Vi har ingenting just nu. Det är det som är grejen. Men vi går in. Kolla vad som finns här under. Jävlar! Den här har fan varit med om en del. Fy helvete. De har kört offroad med den här ju. Ja, ja. Oh, ja. Men den är ju till för det. Ja, du. Den här var... Den här var inte ren. Vad är first impression då? På Island? Nej, det här är så jävla häftigt land alltså. Nej, helt sjukt alltså. Det är lite som Oskar sa, att det ser ut som Windows homescreen typ, ja. När man kollar ut. Och grejen är så här, vi har inte ens åkt in i Reykjavik. Och Reykjavik är huvudstaden här då. Så vi bara åkt på de här lantliga vägarna. Så de har ju ändå en stad här. Det är, ja, det är väl det egentligen. Som sagt, det bor ju inte mycket folk här. Det är... 300 000 typ. Ja, men jag tycker inte man har märkt av det än alltså. Faktiskt inte. Men jag tror de flesta bor typ runt Reykjavik. Ja, det gör jag också. Det känns som att man ändå är typ i Sverige. Alltså det är så här Santa Maria grejer. Jag vet, det kanske inte är svenskt, men det känns ändå svenskt här inne typ på något sätt. Alltså danskar då. Chilikorv, vad har vi här? Här har du jalapeno, bacon och ost är det väl? Ja, det ska vara. Ja, det här blir bra. Alltså, typ smash, ja, jag tänkte typ det. Alltså vi måste ändå göra en hamburgare också, eller hur? Ja, det är typ. Det håller inte jättelänge. Så vi åker till vulkanen efter det här. Eller? Det får alltså... bli det. Blue Raspberry. Jag frågade faktiskt något. Jag bara, vart kommer Blue Raspberry lanseras? Vilka länder? Då var det, alltså USA fanns det innan. Så var det Sverige. Och så var det något mer land. Och så var det Island också. Det är nog ganska sjukt. Det var lite annorlunda tror jag. Ja, vi vill verkligen ha en gotti. Fan vad rolig. Det här var det. Alltså jag har en känsla av att allt kommer bara floppa. Vi frågade han i kassan precis. Eller vi sa bara att vi ska grilla på vulkanen. Han bara, okej, okay. Good luck with that. It's illegal. Okej. Okay. Nu har 2 personer. Vi har sagt det till 2 personer. Båda har sagt att det är olagligt. Och typ så här, ja, okej. Okay. Tjena, hej. Lycka till med det. Så, självförtroendet är inte på topp nu alltså. Nej. Ingen gur. Vi är på jakt efter en stekpanna. En typ så här grillpinne. Och ja, det är väl typ det. Missar något? Tror du? Ja, det var det tror jag. Ja, vi snackade med någon islänning här precis. Han sa, dra till Ica. Han sa, Ica. Jag bara, Ica? Har de Ica här då? Nej, det betyder Ikea han menar. Så nu ska vi inte i Sverige igen här. Här borde de ju ha det. För det, jag köper ingen stekpanna där borta för 2000 spänn typ. Det kostar, ni fattar. Vi går in här. Hello, excuse me. Yeah. We have a question.
We are looking to, you know, like when you're doing barbecue, you have like a long metal stick. You can put hot dogs on. Do you have those? Oh yes, yes, like that. And then also, do you know if this frying pan is this lava proof? Lava proof. Yes. I have no idea. Yes, you haven't tried. We're going to cook some burgers on the lava. Okay. Mm. I have no idea if it's lava proof, but it's gas proof or like gas. Yeah, it should work. Should work. Should work. For grytlappar. Den här lilla trasan. Det här blir skitbra. Vi har allt vi behöver nu. Nu drar vi till fucking lavan. Hörrni, jag sitter och kollar här nu vart vulkanerna ligger. Men man ska ta sig dit. Alltså, vägarna är avstängda. Alltså, långt innan vulkanerna är. Och det är poliser. Jag ser ju på kartan här också. Det är rött överallt. Alltså, poliserna övervakar så att man liksom inte ska ta sig dit. Alltså, om jag till exempel typ tar det här stället nu. Vägbeskrivning. Det ser vi här. Jag ska kolla redan här. Är det avstängt hela den här vägen. Här är det också avstängt. Hela den här vägen. Så det är en jäkla bit att vandra alltså. Så jag vet inte fan hur vi ska lösa det här alltså. Men alltså kolla det här, vad fett det är. Alltså vad fett. Alltså jag vill så gärna dit. Frågan är bara hur. Vi kör nu. Yeah, because in Iceland we got really thick moss, sometimes it's like this, and you know, you thought and maybe some places are a little bit, you go further down, so that's only one thing, you know. I have seen even in wars like this, people going like with going to some party. With the Birkenstocks. Yes, yes, yeah, I've seen that. Vi är inne i en sån här butik nu som säljer frilufts kläder och sånt där. Vi vill inte stå där borta sen, för det är ändå en bit dit och sen ska vi vandra en bit. Man vill inte stå där sen och bara, fuck, jag skulle ha köpt andra skor. Det är bra, då till och med en hatt på det. Safari-hatten. Ja, jag testade precis de här skorna. De passade riktigt bra, så det blir de här för mig. Om man ska klara sig och vandra upp på vulkanen helt enkelt. Först tänkte jag köra Birkenstock och bara, jag ska klättra upp på en vulkan med Birkenstock. Men sen bara, nej, det är inte så smart i det. De är bra, waterproof och lava-proof. Just the new lava. The red one? Yeah. Okay. Yeah. See, here's the blue lagoon. They have security. Yeah. Probably for you is the best to stop the car somewhere here. And then you can see how close. Okay. You don't have to walk much. This is Pool G3. Very nice. You want it? No, thank you. This is my favorite snus. Oh, you have snus? Oh, can we buy snus here? Yes. Yeah. What? No, not with tobacco though. Not with tobacco? No. Oh. Why not tobacco? Is it illegal? Yeah. What? This one is really, really good. This is it's my favorite. It's also very strong. I know, it's not that strong, I mean. No, no, no. Yeah. I think the strongest one we've got here is 20 milligrams. 20 milligrams? 20, this is 26, I think. Yeah, 26. 26. Boys, right, thank you very much. Thank you. Yeah. Hi, snus. Hello. Oh, here's the snus. You have tobacco? Snus tobacco? No. I can do the ice cool mint. What language are you speaking? Swedish. So do you speak from Swedish? Oh, you're from Finland? Are you from Sverige? I've lived in Sverige for 5 years. Ah. Is it one or is it two? What are you? Is it just one? Yeah, kör. Ja, det lät som lite finlandssvenska där nästan. Det lät som lite finlandssvenska. Ja, nej, det är bara för att jag bor i Island. Jaha. Vad gjorde du i Sverige då? Vad bodde jag i Sverige? Ja. Trelleborg, Skåne. Vad sjukt. Då så. Tack så mycket. Ha det bra. Du också. Hej då. Köpte vi det här då. Fan vad sjukt att det är typ en svensk där, eller vad man nu ska säga. Som står där inne. Ska vi testa den här då? Jag tänker testa i alla fall. En isbjörn här. Det är stark på den. Jag vet inte, men det känns starkt. Jag kan ta den också. Väldigt blöta pillor. Det är såhär tandkrämssmak på det här. Jag snusar inte, jag gillar inte det egentligen. Men... Det är en isbjörn. En isbjörn. Product of Iceland. Den är jävligt stark. Jag tycker snusen. Jag tror en minut gick det. Jag klarar inte av det. Nej, den är stark, men jävla vilken bil. Kolla den där Wranglen. Det är så mycket monstertruckar här. Alltså, ser du hur gigantiskt den är? Ja, jävla Jimmy. Fan, det är den som var odig för att köpa den på sypen. Nej, men det är den här. Där kommer Jimmy. Där kommer deras bil. Där kommer den på riktigt. Det är typ en sån de köpte på riktigt. All right, hörni. Nu är vi på väg till vulkanen då. Vi har köpt allt vi behöver. Vi har stekpannor, vi har pinnar, vi har skor. Vi har allt, ni har sett det. Vi har korv, burgare, ost och grejer.
De vill snacka med butiken, de sa en location vi ska dra till som vi är på väg till just nu. Det är 22 minuter kvar tills vi är framme. Det finns två olika typer av locations. En där man behöver vandra i 2 timmar för att se en otrolig utsikt över vulkanen. Och man bara ser hur det bara flyger ut lava. Och en annan där man inte behöver gå jättelångt, men där kan man liksom grilla på, alltså, ja, vulkanstenar då, helt enkelt, på lavan. Så vi vet inte vilken vi ska börja med, men vi åker mot location i alla fall. Tar vi därifrån. Så nu jävla kör vi. Jag är så taggad. Let's fucking go. Okej, så nu har vi kommit fram till liksom the end of the road. Alltså kolla på det här. Vägen har liksom slutat här. För jag vet inte exakt hur länge sedan det var. Det skedde ett otroligt stort vulkanutbrott här på Island för, vad var det? Alltså, är det det som, har det här, var det här det som hände för en här vecka sedan? Det kan det väl inte ha varit. Nej, det här var det som hände i förra mars, året, va? Ja, nu var tidigare år, flera månader sedan. Skitsamma, det har liksom förstört hur mycket vägar som helst här. Så de har stängt av här. Det är, alltså det ser helt sjukt ut. Det ser ut som man är på någon annan planet. Alltså jag skämtar inte alltså. Alltså. Elledningar och grejer har liksom bara fallit ner där borta. Där vi åkte förbi precis. Och jag vet inte, det är helt sjukt alltså. Här har liksom lavan runnit ner. Vänta bara med. Där är ju bananen från videon. Banan disappears i lava. Till att få 1000 views på YouTube. Will it survive? Ja. Ay shit, det här ser sjukt ut alltså. Det ser fan i mig sjukt ut här. Ja, det är inte här vi ska gå och köra vårt race. Vi ska tillbaka lite här nu. Vi såg en liten lätt parkeringsplats man kunde parka på och sen därifrån kunde man vandra en lång jävla bit till ena vulkanen som bara kör sitt race. Så det är det som är tanken. Men vi tänker att vi svänger förbi här också och bara kollar vart vägen avslutas. Det är här. Sjukt alltså. Vi har snackat med lite folk här på parkeringen här och de säger att man inte kan nudda lavan där. Men de i butiken sa att man kan nudda. Och vi har sagt att vi ska grilla på lavan och alla bara skrattar åt oss och bara good luck with that. Okej, tack. Så vi får se vad som händer här då. Det är jävligt kallt här alltså. Det är ruggigt kallt. Åh fan. Vadå? Papper är det sen safarin? Nej, sydafrikansk papper. Papper. Trevligt. Så. Hello, excuse me? You came from the lava, right? Uh-huh. How close can you come to any sort of lava? The path ends like halfway there. Okay. And then if you can climb past that, then you can get really close. All right. Alltså så här, nu har vi pratat med fler folk här som har varit där och kommit tillbaka. De säger att de hade hike-kläder på sig också. Det var ja, nej, de var ju proffs liksom hike-hikare så att säga. Och de säger att du kan inte röra typ lavan så att säga. Alltså det går inte att grilla där. Det rinner ingen lava och nej. Alltså de, jag vet inte. Fan alltså, är det för sent ute? Vet du vad, vi vandrar nu. Det är typ mellan 30 till 60 minuter att bara vandra här nu. Vi gör det och så kollar vi alltså hur det ser ut där framme. Kanske är asfett, jag vet inte. Nu kör vi. Alltså jag har inte åkt hela vägen hit för att ställa mig där uppe på berget och kolla på vulkanen. Jag ska in i grytan, så simpelt är det bara. Jag har korv och bröd här inne.
stigen finns inte längre för folk går inte längre än det där. Så nu är det bara att vandra på kullersten tänkte jag säga, men det här är ju lavastenar. Excuse me, do you know how close it's possible to go to the volcano? You see the zone where it gets black? Yeah. It starts to smell really strong and it kind of hurts your eyes. So I think this is about it, about most people go, but then I don't know what's like. Okay, okay. Alltså vi har vandrat nu i lätt över en timme och det ser ut som att vi har kommit lite närmare absolut, men inte värsta. Det är typ halvvägs kvar om inte mer alltså. Nu alltså jag ser typ inga personer framför oss längre. Jag har gått förbi alla. Ingen går typ längre än där. Så får vi se då. Och här då. Oh my god. Yes, det är nära nu. Nu är det. Men det luktar jävligt konstigt nu, alltså. Nu luktar. Ja, det luktar som fan alltså. Jag ska grilla. Det har brunnit här. Så det är färsk mossa som har brunnit. Det är det vi ser. Åh jävlar, alltså, vi har gått så fucking långt nu. Alltså, alla är långt bak. Det här är häftigt. Jag vill gå fram hit. Och därifrån vill jag lyfta dranan. Det luktar ju jävligt starkt där nu alltså. Det kanske inte är så bra. Man känner sig, om jag är så helt ärlig, man känner sig typ lite groggy typ. Det kanske är att vi har gått så långt, men det känns som att man så här, vet när man var liten och luktade på linnen typ. Det kanske bara var jag som... Jag gjorde inte sånt där. Vi går. Här framme. Fucking rikare. Nu jävlar! Ja, man ser ju här, de här vågorna i luften här nu, värmen. Jag undrar varför det ryker. Är att det är lava här under kanske? Nej. Fan, det är iskallt. Alltså jag hade varit på och vandrar bara rätt igenom det. Jag kommer inte göra det. Har vi gått hela vägen hit för att kolla på det här? Ja, men det handlar kanske om liv och död också. Ja, fast det handlar om upplevelse. Innan man dör. Okej, nu har vi satt oss här på mossan. Vandrat hit i typ 2 timmar. Och grejen är så här, där vi kommer fram till de här svarta stenarna här, vilket är, alltså det är lavastenar här. Alla har ju sagt till oss idag att gå absolut inte på de här, för rätt vad det är ska man bara falla ner genom marken. Det finns liksom folk som har gjort det, har gått på det här, och de har bara fallit ner flera meter ner under de här stenarna, och där är det lava. Och man känner det, vi vandrade lite här och bara testade, alltså du vet, vissa stenar bara går sönder direkt och man åker ner en halv meter typ. Alltså det är skitläskigt alltså. Så jag vågar inte gå längre det här och det är liksom minst. Vad kan det vara till vulkanen härifrån? Alltså det är typ en mil alltså, helt ärligt. Ja, jag tror också det är det. Så, och det är så här, den här gasen luktar asäckligt och det är typ onajs att andas in den. Så här, vi kan inte grilla här. Mission failed, alltså till en början just nu. Vi känner ju några islänningar lite grann. Ena killen där känner en snubbe som heter, vad heter han? Vad heter han? Boogie. Och han ska tydligen vara proffs på att hajka. Så han är ju lavakungen här på Island då liksom. Han, ryktet säger sig att han föddes i vulkanen. Vi har fått ett telefonnummer här nu så vi ska ringa han och fråga om lite tips om hur vi ska lyckas grilla våra korvar och hamburgare. För det här, jag nöjer mig inte här. Jag är fan inte nöjd någonstans. Så ring han nu. Så. Han heter Boogie då. Det är det viktigaste. Vi tror han heter det. Det är ett telefonsamtal jag aldrig trodde att man skulle göra. Vem fick vi numret från? Gulli. Gulli. De heter så roliga grejer. För det här, jag nöjer mig inte här. Jag är fan inte nöjd någonstans. Alltså, känner du lukten? Ja, det luktar... Jag vet inte hur jag ska beskriva lukten. Vissa säger att det här är farligt att andas in, vilket det kanske också är. Jag känner mig, det känns som jag har tagit några, alltså kanske en 3-4 shots liksom ändå. Ja, det är så. Ja, du vet, det börjar så här kanske lite. Det är snart dags för dansgolvet liksom. Ja, kanske. Jag tycker vi gör så här, hörni. Om inte vi får svar av Boogie, då hittar vi upp en annan vulkan som man kanske kan ta sig närmare till. För den här, det är för långt.
till vulkanen härifrån. Det är väl det som är problemet. Jag har ju sett klipps på YouTube när folk faktiskt grillar korvar på vulkansidan. Nu kanske det är liksom efter ett utbrott, alltså bara någon dag senare. Nu har det typ gått en halv vecka. Men alltså det är, enligt videos och grejer vi har sett på lives och grejer, så ser det ju ut att fortfarande vara mycket lava som bara rinner utanför vulkanen. Så det ska ju gå. Nej, det kan inte vara den. Åh, jag såg! Jävlar! Såg du? Ja, jävlar, det var flög lava! Helvete! Nej, jag vill bada där alltså! Hello? Hi, it's... we're good, we have been hiking for like 2 hours. Are you already at the volcano? Well, yeah, we came to the Black Rocks, but they were like semi-hardened. So we couldn't walk past the rocks. Okay. And we couldn't find any lava. So now we're walking back. Like we have seen the lava, like we saw the volcano, yeah. But we want to barbecue on the lava, and we couldn't get that close. Do you think it's too late to like see any? I mean, the lava is not flowing anymore, you know. I've never been there. Some people have gone almost close to it. Isn't it like 3 more volcanoes here? Maybe one of them we could come closer to it. This is only active volcano right now, you know. One. Yeah, this one. Yeah. All right. That's where we are, I think. Yeah. We tried to call your friend Boogie. Yeah. Did you call him? Yes, but he didn't answer. I know you had some contact with the heli people, right? Yeah. Maybe. What happens if you we haven't really had the chance to get hold of them, but. What happens if you try to call them and ask if they can see anything from the helicopter and see if there's flowing lava anywhere? Yeah, I can call them and check if they can do it tomorrow. Yeah, sure. Yeah. Are you down for some beers tonight? Yeah, I will come downtown and meet you guys. Great. Vi är inte uppe, jag tycker inte. Nej, jag är ju inte. Vi går till bilen och så söker vi lite själva. Och om det ska vara så knyter vi fast ett 25 meter långt rep på drönaren och kör in den över vulkanen bara. Grilla korven liksom. Ja, nu vandrar vi tillbaka. Jag vet om man har bara gjort någonting i onödan i flera timmar. Känns så nu. Fan vad det är. Nej då. Nej, men jag är besviken alltså, helt ärligt. Alltså det är... All tid man har lagt ner på det här. Och liksom pengar också, alltså det var... Svindyra biljetter hit, en helvetes tider att alltså flyga hit, mellanlandning i Oslo och grejer ta sig hit. Inte så mycket skit i natt typ, kommer hit i hopp om att ja, se en nice vulkan. Ja, det gör vi, men att komma nära och grilla, det får man inte det. Så har man kostat på sig en schysst bil och allt vad det är. Nej, lite grillade korvar, det är allt jag begär. Åh, fan alltså. Och som har lagt all den här tiden och kardion, alltså jag tror vi har gått 15-20 000 steg nu alltså. På liksom jobbiga, alltså klättrat och hårt. Right. Vi sätter oss i bilen nu och kollar ut lite andra vulkaner. Men det som skrämmer mig är att alla vi har pratat med här nu ser att det här är den enda vulkanen som är aktiv just nu. Och att man kommer inte närmare än så nära vi var. Fan. Vi åkte in på restricted area väg här nu. Det var väldigt stora skyltar att man absolut inte fick åka in här. Men vi tänkte att om det här är vägen till lava så tar vi den risken. Warning, this area you're about to enter has been previously used as a military firing range. Although unexploded items have been removed. Kör bara, vi kör. Ja, lite off-road då. Ja, rock and roll Erik, nu kör vi. Där det ryker där framme, bakom den här stora scenen här, där är det lava. Hello, is it Oscar from Norge? Yes, we are Sweden. From Sweden. Yes, it is. Are you in Iceland? We arrived this morning. We have been, so our goal is to barbecue in lava, right? Okay. So we parked and we hiked now for 2 hours. But we couldn't get close enough to the lava because it was like the rocks. They were hard, right? With the black rocks. Okay. And you couldn't really walk on them because it was like smoking a little bit, and we got scared. But you, as a heli pilot, do you know if there's any places where there's lava still active that's not like the big volcano? There is, because
because you just want to get close to the hot lava. Yes. You know, to barbecue there. Yes. Was the road closed, or was the police blocking the road, or something like that? Or no. So we parked. There was this like a huge tourist parking, and we parked there, and then we hiked for 2 hours. But then we drove south. But then there were like a construction site road. But we drove in there anyways. But then we got scared and we turned around. Okay. Where the active volcano now, it's more to the north side, and at that area there's the floating the lava, the hot lava. Because the lava you're standing on right now, this lava is new, but it's like 2 months old or something. That's why it's still smoke coming from it. Okay. So it's not recommended to step on it. Yeah, we figured. According to all my flights, this is where the lava is floating. All right. Okay. Yeah, this sounds really good. We're really happy to hear this. You're very welcome. All right. Yeah, thank you so much. You're welcome. Okay. Bye. Alltså, right, det här är bra. Det här är då en av islänningarna vi lärde känna då när vi var i Österrike. Deras kompis som jobbar som helikopterpilot. Oskar bara ringde han helt random nu. Vi har aldrig snackat med han tidigare. Andri, mycket i. Ja, det är mycket i. Andri, Boggy och Gulli. Ja. Om man jämför vad han tyckte att vi skulle gå. Ja, det är lite över där då, liksom. Det är något vatten där ju, vad han visar på kartan. Det här är ju den lavan som kom för, alltså, när var det då? För en månad sedan typ, och den är fortfarande varm. Fattar du? Två månader sedan. Och det sa han ju, detta var förra året, och det är fortfarande så varmt. Nej, det var 2 månader sedan. Ja, var det detta som var 2 månader sedan? Det som ryker. Men det vi mötte nu när vi gick, det var förra året. Ja. Ah. Och det är fortfarande varmt liksom. Sjukt. Jävligt sjukt. Vi är på väg in på en riktig jävla offroad-väg nu. Men nu ska vi ta den där bakvägen då. Som man snackade om. Vi kommer behöva vandra en bra bit igen. Alltså så här. Pass att ni förstår. Vi har sovit liksom 2 timmar natt. Flygit först till Oslo. Flygit sen till Island. Ätit liksom bara den där hamburgaren och lite pommes idag. Och nu är klockan 19 på kvällen och de är 2 timmar bak i tiden så här, så egentligen så är klockan 21 på kvällen. Man är helt jävla förstörd, har precis vandrat det här också och misslyckades. Men vi är fan inte upp alltså. Jag är svinhungrig, men vi ska fan göra det här, för snart blir det mörkt och när det blir mörkt, det är inga ficklampor eller någonting, då kan vi inte göra det här. Så, nej nu kör, vad fan är det här? Indiankojer. Gammal. Ser ni typ att det ryker ganska mycket där framme? Det har vi inte sett innan liksom. Nej, ändå nice om man ändå kan köra en bit in här. Vi är rätt bil för det också. Efter att ha talat med helikopterpiloten ett tag så gav det oss ett litet hopp om att det här kanske faktiskt fungerar ändå. Han gav oss en väg som kommer leda oss förmodligen till lavan där det forsar och där vi kanske kan lyckas grilla. Så nu rör vi oss vidare till en helt annan destination och det är bara att börja vandra. När du kör bil, då har du självklart bilbälte på dig. När du går och lägger dig, det är klart att låsa dörren. Och varför gör du det här? Jo, för din säkerhet såklart. Men hur skyddar du dig i den digitala världen egentligen? Är det lika säkert där? Föreställ att du loggar in på banken imorgon och du ser 0 kronor i saldo. Jäkligt otäckt visst. Och det är egentligen bara ett felklick bort så laddas det ner ett virus. Och hackare får tillgång till dina bilder, inlogg, överallt. Så de har tillgång till ditt Instagramkonto, Snapchat, TikTok, bilder, you name it, alltihopa. Väldigt läskigt om du frågar mig. Men finns en lösning på det här och det är då NordVPN som ser till så att du inte behöver vara orolig. Och den här videon är faktiskt i samarbete med NordVPN. I början så använde jag samma lösenord överallt, vilket är en väldigt, väldigt stor risk. Men med hjälp av NordVPN så har du då ett hackersäkert lösenord för varje tjänst. Och nu är egentligen hela problemet löst. Jag har använt NordVPN i snart 7 år och vill ändå säga att det är lite av en daglig livräddare. Jag tycker det är ganska riskabelt med folk som inte har en VPN. För man tror att man är säker i den digitala världen på internet, men man är faktiskt inte det. Och det här gör så att jag kan sova lite lugnt om nätterna och om dagarna går runt där och inte bara vara orolig. Och för den som vill ha det allra bästa för NordVPN inkluderar Ultimate-versionen av cyberförsäkringen då. Säg till exempel att du köper en väldigt dyr pryl online. Du tror att den här hemsidan är legit, men det visar
visar sig vara bedrägeri, då kommer då cyberförsäkringen in här. NordVPN täcker upp till 50 000 kronor, vilket kan vara en ganska skön känsla att veta att man har det i bagaget, om det skulle skita sig. Just nu kan du få NordVPN för en jävligt bra rabatt. Du får 4 månader gratis på en 2-årsplan. Det är alltså mindre än 2 noccos i månaden för att säkra din närvaro digitalt. Kontot funkar upp till 10 olika enheter och om du inte skulle vara nöjd av köpet kan du få pengarna tillbaka inom 30 dagar. Det är inte konstigt att över 14 miljoner användare använder sig av NordVPN. Så hörni, jag tycker ni kollar länken i beskrivningen. Gå in på nordvpn.com/sampevpn och säkra dig digitalt idag. Hej på er! Nu gör vi det här. Det är en jävla bit att vandra. Men det här är liksom... Vi måste göra det här nu. För det, som sagt, imorgon ska det alltså vara storm, regna, allting är då sista dag. Vi måste göra det här nu. Nu kör vi. Nu vandrar vi. Alltså, jag vet inte vad jag ska säga, men det här är, det var det sjukaste. Vi vandrade kanske 100 meter fram här, upp på kullen här. Det är alltså exakt det jag står på nu och hur det ser ut här. Då. Så ska vi vandra i typ på såna här grejer i typ 1,5 timme dit. Och sen när vi kommer fram ska vi gå höger, typ 1,5 timme, 40 minuter till. Då kommer det vara kolsvart ute och det kanske finns lava där framme. Alltså jag ska vara ärlig säga, jag orkar inte och jag vågar inte heller, för det är läskigt att gå på det här. För det är, ja, det här är väl lite mer stabilt, men där alltså, det är, man knakar ner lite med foten ibland och grejer. Alltså det är, jag vet inte fan alltså, om man ser, det är ingen som har gått här. Det är en dag imorgon också, det ska vara bajsvärde, jag vet. Men det kanske ändå finns en liten hopp om att vi kan lösa imorgon. Men alltså det är, åh, det här var fan svårare än jag trodde alltså. Allt hade varit mycket, mycket lättare om vi var här typ dagen efter, typ 2, 3, 4 dagar efter utbrottet skedde. Men då kunde vi tyvärr inte vara här för vi var iväg på annat. Men för nu är det liksom, man måste ta sig så nära vulkanen för att få den här lavan. Och det är farligt att gå så nära. Förut kunde man stå. Mm. Alltså flera liksom mil ifrån vulkanen. Men det kan man inte nu, för nu har det gått för lång tid. Ah, jag vet inte fan alltså. Jag är så jävla besviken alltså. Jag tror också det var flera aktiva. Ja. Det är också, alltså det blir mörkt om typ en, vad kan det vara, en halvtimme. Vi ser ingenting annat. Vi är liksom mitt ute ingenstans. Det är det. Och det är så här, vi har inga ficklampor, ingenting. Alltså det, energin är inte på topp heller. Jag tycker vi rör oss tillbaka. Alltså vi har inte checkat in på vårt hotell. Vi måste upp göra det, käka och sen får vi utvärdera vad fan vi gör. Men ja. Vi bor på Hotell Viking. Alltså det är fan Hotell Viking alltså. Ja, det är ett litet samhälle här inne. Fan. Alltså här är ju riktigt hotellet egentligen. Det är ändå, det är ett häftigt hotell. Jag tycker det. Det är helt coolt. De har rum här också. De hade ett rum kvar och det var i den här kojan. Men vi har många bäddar alltså. Vi kan styra party här om vi vill alltså. Det är den här vi har. Nej. Jo, den första. Vad jävlar ser ut här. Det är ett loft. Yes, welcome to my crib. Right. Ja, det är riktigt jävla koja alltså. Det här är ju koja. Ja, det var cribbet. Hoppas ni tyckte om det. Välkommen. Nu ska vi äta lite pizza. Häng med. Yes! Fan vad gott alltså. Därför tjänar man efter den här jävla dagen. Ja. Nu ska jag avluta pizzan. Och sova som fan. Imorgon är en ny dag, det är nya möjligheter. Jag är inte uppe på uppdraget, men jag är helt jävla förstörd nu. Det var länge sedan jag kände mig så här förstörd. Skämt på er.
morgon, god morgon, god morgon. Fan, har det suttit och regna? Jag har käkat frukost varit och då spörregnar det ju. Så är det lite sämre väder, men vi ska nog hitta på lite andra roliga grejer idag. Alltså så här, Island är inte bara känt för vulkanerna. Men alltså jag bara säga det, vi träffade en kille som kör drönare igår, precis innan vi åkte hem. Och vi tog hans Instagram. Sen när vi kom till rummet så kollade vi på en video han hade lagt upp för 2 dagar sedan. Alltså jag tycker vi spelar in den videon här nu. Det är då en snubbe som, alltså han kör den här drönaren. På väg mot vulkanen så ser han en kille stå där. Alltså bara, på vulkanen. Han står på vulkanen och bara vinkar med en GoPro i handen. Alltså det är sjukaste jag sett. Jag tror inte folk förstår hur farligt det är att stå där. Alltså så här, de här svarta vulkanstenarna kan när som helst bara braka ihop. Det är lava där under. Och gaserna är extrema. Exakt, det är så nära. Det är, vi kände av lite igår. Det gjorde vi. Och jag menar, det är många som har dött genom att bara stå på de här lavastenarna, ja, och bara fallit isär. Så många kanske tänker bara, vadå, det vill bara vandra till vulkanen, gå bara. Men som sagt, man kan inte gå, eller man kan väl i teorin gå på de här svarta liksom lavastenarna. Men det är en stor risk på att de bara kan gå sönder och falla isär. Och du faller flera meter ner. Det var någon kille här för 2 månader sedan typ, va? Det är den här byn som vulkanen tog över. Då var det en kille som hade gått ut på sin gräsmatta, skulle hämta en spade. Började gräva, för gräsmattan var lite mjuk. Trilla ner 50 meter typ, tror jag. 20 meter tror jag var. Nej, 50 tror jag så. Ja. 20 eller 50 meter, ja, exakt. Trillade han rätt ner och dog. Alltså, de hittade inte han längre. De har tagit dit grävmaskin och allting och sånt, men de hittade inte han. Så det är inte bara att vandra till vulkanen. Det är gaserna, det är marken, det är farligt. Det kan flyga liksom lava i luften som eldklot och bara träffar det också, det stendör. Men det går ju liksom en kontinental spricka, eller det är 2 kontinentalplattor som liksom är mitt på Island. Ja. Det är de som skapar vulkanutbrotten. Exakt. De brukar liksom vara runt gränserna kring länder, men här går det rakt genom landet. Så det är mycket sprickor runt hela landet, speciellt här nere, Reykjavik och upp till norr. Precis. Ja, men vi vet att andra coola grejer man kan göra på Island där. Så vi tänker att idag ska vi bara åka runt och utforska lite och ta med på det. Kör vi! Vi har åkt bil i typ 2 timmar nu. Vi har åkt alltså, mitt ute, åkt på de sjukaste jävla vägarna. Det ser helt magiskt ut. Nu är vi framme vid något ställe där det ska spruta upp någonting från hålet. Vi går och kollar. Det är liksom, det är en liten rör där ju. Är det, det är inte fejk. Det? Är det fejk eller? Här står lite information. Det då heter, det här är då geyser heter det. Så det är, ja, nu står det ju inte på rätt språk här. Ja, men där står det ju lite på engelska. Det finns ju flera olika här. Vart är vi nu då? Vi lär ju vara vid... Är vi vid den här typ? Här är vi tror jag. Det finns ju flera här om man fortsätter vandringen här. Det var en som precis sprutade upp som asfett ut. Det luktar mycket ägg kan jag säga. Och det är en sak som vi har märkt här. Alltså, folk sa ju bara att det luktar ägg på hela Island. Det gör det inte. Men vissa delar av Island luktar väldigt mycket ägg. Och jag kan säga att vattnet på hotellet, alltså kranvattnet, luktar så fruktansvärt mycket ägg. Och när man duschar, duschvattnet ägg. Här, ångorna härifrån som kommer från hålet här, luktar också mycket ägg. Vad står det? Känner man att det är så varmt. Mellan 80 till 100 grader. Nej. Jo, man känner att det är varmt så här bara på ytan. Doppa då. It's hot, it's hot. No, it's not. Är det varmt? Nej, men det luktar ägg. Ser du det? Det luktar ägg som fan alltså. Ja. Vi är mitt ute i ingenstans, jag tror inte ni fattar. Och sen bara, från ingenstans bara, åh, så mycket folk, det är flera 100 människor. 1000 du. Alltså man bara tänker på det, det är helt sjukt hur långt man har åkt. Alltså både liksom flyg och bilresa för att titta på det här. Men det är ganska kort ändå. Det här är liksom naturen, hur det bara skapar det här av sig själv. Och hur det sker. Ja, det är häftigt. Skapar sig något jäkla tryck under marken och bara skjuter ut som en jävla finne. Vad händer om man hoppar ner i det hålet då? Det flyger han upp så här. Ja, eller hur? Oh. Ja, det är det var det. Bra. Checka vad det. Ja, vi har åkt till ännu ett turist där nu. Jag har precis snackat om att jag gillar inte så här turistgrejer. Det är för uppstyrt och allt vad det är. Men det är skitsamma. Det är ändå cool.
Alltså det här är otroligt mäktigt. Och det är ett vattenfall vi ser här då. Som är det gigantiskt verkligen. Jag tror jag aldrig har varit vid något riktigt så här vattenfall någonsin. Genom mitt liv. Så det är coolt att se det här. Så det går som en spricka genom hela berget här. Och sen här, bam, har vi vattenfallet. Alltså what the fuck. Alltså det är, undrar hur långt ner det är där. Man blir lurad av ögat. Typ som igår när vi vandrade till vulkanen. Ja men det är bara några hundra meter, men det är nog längre än vad man tror. Det är gigantiskt. Du kan ju tala om varför det är suddigt på kameran här. Det är för att det regnar. Nej men det kommer vatten från... Du har världens största... Vänta, rör inte. Det här måste fan vara världens största mygga alltså. Vad jävla stor den är. Jag såg den. Sen. Vi ska in på en Bauhaus här nu och köpa lite prylar. Det här är väldigt viktigt. Vi jobbar mot klockan för två anledningar. Ett, att Bauhaus stänger om 5 minuter. Och två, för att solen snart går ner. Vi kör. Vad kostar det? Här har vi det. Howdy. We're looking to buy duct tape. Vad är det för dem? Yes, lava proof. Vad är det för dem? Lava. Lava proof. Lava proof, ja. Du är här. Ta den här istället. Det är bra. Du kanske ni undrar vad fan det är vi ska göra. Så här ligger det till. Jag ger inte upp än. Vi flyger hem imorgon jävligt tidigt. Solen går ner om som sagt typ 30 minuter. Vi ska sätta fast en korv i ståltråd och lite rep. På dramat. Kolla dit! Filma dit! Ser du? Man ser inte ett jävla skit. Det är så disigt. Det blåser som fan och det duggar lite också. Det kan vara att min dranare på typ 30 papp här bara försvinner och bara aldrig mer kommer tillbaka. Och då får det vara så. Nu jävlar kör vi. Nu jävlar kör vi. Hur har du tänkt? Du alltså, är ändå lite ingenjör bakom det här också. Just det. Hela idén är att alltså, drönaren, vi ska ha det här repet då liksom. Vi knyter det runt drönaren. Ja, taget. Ja. Och hur långt rep behöver vi? Alltså är det typ 10 meter eller? 5 meter? 10 meter. Och sen så tar vi den här ståltråden och som ett likt ett fiskedrag knyter vi fast korven liksom i ståltråden. Ja. Och så är det bara att köra hela vägen. Ja, det här är nog lugnt. Så tar vi lite silvertejp här då. Jag hade en kompis som metade så här en gång. Ja. Fick upp en fisk. Det finns ett länge film på det här. Men det har hänt, jag lovar. Det har hänt. Alltså grejen är, vi ska grilla en korv på vulkanstenen eller på vulkanen. Det är det som är hela målet med videon. Ska säkerställa den här lite. Dra upp. Fattar du, en flying hotdog. Det här är, ja. Dumheter alltså. Kul. Ta verktyget. Klipp upp det. De här köpte vi igår morse också. By the way. De har ju legat i bilar nu. Jappa lena korvar. I mer än 24 timmar. Det luktar nice. Men jag tänker, ska vi trycka? Vi kanske gör så här istället. Det är hela vägen ner. Vänta. Det är så jävla kallt. Det är så fucking kallt alltså. Och det är 24 grader sol hemma i Stockholm alltså. Att vi ska liksom in med, nu avflyger den lite här, men den ska liksom in över lavan här då. Den ska in över lavan. Och så ska den grillas liksom. Den ska, lite lätt grillning, kommer tillbaka och så lägger vi in ett bröd, senap, ketchup, så kör vi. Ja. Ja, vi kör då. Vi kör. Det är så jävla sjukt alltså. Det funkar ju också. Så jag var korven.
Nej, man ser inte korven. Men frågan är... Strong wind, ja. Ja, vi vet ju inte riktigt vad vi ska ha här. Men du behöver inte flyga så högt upp. Flyg lite längre ner. Ja, jag vill inte krascha den bara. Strong wind. Aircraft unable. Vi ser inte planen. Ja, nej, nu kör vi alltså. Nu kör vi igen. Jag tycker fan det. Ja, där är korven! Jag ser den! Den är ju tyvärr inte bränd då, va? Alltså det är så... Alltså ingenjörstänket här är otroligt bra. Ja, ja visst. Alltså fatta om den hade... Alltså om vi hade kunnat hitta lavan liksom. Då kommer den tillbaka. Alltså den håller sig bra alltså. Sitter några husvagn, eller husbilen också och tittar på oss. Varför flyger de med en korv här? Efter att försökt flyga med drönaren och ha en korv dinglandes där under så inser vi att det här kommer aldrig, aldrig fungera. Det är alldeles för diset ute, det blåser för mycket, det regnar till och med. Drönaren säger, landa den, håll inte på med den. Så vi flög tillbaka drönaren och insåg att det här är ett mission fail. Ja, gott folk. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga om den här Islandstrippen. Målet var ju att grilla på en vulkan. Vi har fan försökt allt, känns det som. Det gick inte med dranan, det var för windy. Som ni ser, alltså det är blås som fan, det regnar, det är otroligt dåligt väder. Jag vet inte, men jag tycker Island som land är riktigt jävla häftigt. Jag sitter nu här vid blå lagunen. Riktigt jäkla coolt alltså. Men kommer inte hoppa i plurret för att jag är arg. Jag vill komma tillbaka hit och försöka det här igen. Eller kanske då till något annat land som har vulkaner. Jag måste få grilla på en vulkan och äta maten. Det är bara idén och tanken av det är så jävla häftigt. Tycker jag. Men skriv vad vi borde dra nästa gång och vad vi borde göra. Skriv ett så här roliga uppdrag. Det är kul alltså. Jag vill inte bara dra till Spanien och lägga mig på en solstol. Jag tycker det är kul att göra såna här konstiga grejer. Men tack till Island. Tack för att ni har kollat. Vi hörs och vi ses. Ha det bra. Hej då.